Jag var det 2,5 timme in. Vad känner ni så här långt? Vi har tagit oss bort från fälten och är på väg in mot Alperna. Det är därför det ser ut som det gör. Luke Niesbott, och jag har hittat din biografi. Jaha. För dag 1 på Möran. Min röst har redan gått åt helvete. Vi är bara 2 stycken. 3. Stycken. Hur var 2? Han såg bara 2 genom kameran. Ja. Och Antonio har fått frukost som han inte delade med sig av. Nej, jag sa det. Ja, det här är hela buffén. Det här är hela buffén. Det här betalar 6 euro för. Men han tog jag allt. Jag äter. Andra äter på stationen, minsann. Några är på Lidl. Några är i lobbyn, tror jag. Förhoppningsvis. Ja. En vacker dag ser det ut att bli. Inte för att vi kan njuta av det så jättemycket när vi sitter på tåg. Men, ja. Alltså, man vill inte kolla när det är molnet. Man vill se när det är så fint. Ja. Jag har sträckat i München några gånger också, så jag är liksom, jag är ganska van vid det, men den är fin här, så ja. Det är det som kommer att ske idag. På kvällen blir det sport. Vem tror du vinner, Antonio? Det tyska laget. Okej, bra. Antonio Kinnvar. Det är 2-0-arna. Ja. Där borta är Ludde och Viktor. Ja, gött. Ja. Nu är vi på väg mot München. Mm. Och sedan mot Innsbruck. Ja, se vad vi tar. Gör ett byte där. Pokalfinal ikväll, cupfinal. Berlin var fullpackat. Vad ratear du upplevelsen i Berlin, Jonas? Första dagen, det var lite test, bara lite... Jag fick inte äta chiliburgs 0 utav 10. Okej, ja. Nej, men det var ändå... Jag sa fel till mig. Jag fick... Curryburst skulle det vara. Ja, det var fel. Vad tyckte du om Berlin? Vad ger du för betyg totalt med boende och typ matsök och allt annat? Av 10. Ja. Alltså jag är kanske 4 häftiga klubbar av 7, tror jag. Ja, jo. Nej, men jag ser... Klubben var riktigt. Nej, så häftiga nice. Klubbar. Vad sa du? Häftiga klubbar. Ja. Aha. Nej, men jag ratar så här... Det började lite skakigt, men jag tycker ändå att det var stabil 6 utav 10, tycker jag. Det var... Jag är optimist, för sen... Jag var typ... Du var nere på typ 3 av 10 när jag inte hade fått mat och Antonius interrailpass var borta, så... Tänkte... När ditt interrailpass var borta typ inte hade fått mat, då var det 3 av 10, då kan jag säga. Var det verkligen 3 av 10? Okay. 0 av 10, herregud. Nej, men för du var faktiskt inte borta än. Hade du varit borta så hade... Ja, de där 20 minuterna höll jag på panik. Ja, men mamma, det är därför jag måste chilla liksom. Ja. Jag tror vi slutar den här. Får vi se ifall vi har tagit oss fram till... Till Lutherstadt, Wittenberg. Om folk har kommit av det. Mein Herz klopft schon seit Wochen an deine Tür. Ich werd nur krank und ich geh kaputt und ich frag wofür. Meine Freunde haben mich schon verstoßen, denn ich red ja nur von dir. Jetzt steck mich in deine Hosentasche rein, es ist kalt und ich frier. Was du brauchst und was dir fehlt, ist mein Foto in deinem Portemonnaie. Ich will dich anziehen und dich ausziehen.
Lamborghini är ju inte från Milano. Dir, weil ich mich nicht trau. Ich hab versucht, doch meine Worte stehen im Stau. Ich trink Schnaps, wenn er noch mutig wird und schlau. Gesagt, getan, blamiert und ich war zu blau. Was du brauchst und was dir fehlt, ist mein Foto in deinem Portemonnaie. Är det inte Matterhorn? Matterhorn, ja, där var det. Det är typ 8, 9, 10, 11, 12 timmar på tåget. Min kamera håller på att överhettas för det är för varmt här inne. The Mau. Så vi gör den, kort. I så fall, vi skulle hitta DFB på kameran. Överhettas hela tiden, det är för varmt. Säg någonting snabbt, någonting roligt. Vi ska se på fotboll. Det blir kul. Vi ska se roligt snabbt, eller hur? Ja. Det blir roligt. 10 timmar på tåg är också roligt. Aesthetic fucking shots här alltså. Man kan se lite berg i bakgrunden då. Oh, there we go. That's a couple of seconds of aesthetic right here. Is this a kind of... Oh, we're in Italy now. This is Naples. Jag tycker att det här är Innsbruk faktiskt. Det här är Tirol. Innsbruk ligger i Tirol. Jag vet. Kolla, där är en vit herrgård. Det är en vit herre. Antagligen bor det en vit herrgård. Ja. Fucking chill out, man. I got some streets. We got some shinvar. Kolla båge. It's a båge, fast det är en gammal båge. Det finns mycket äldre bågar om man vill ha en båge. Ja. Views from the... Där borta är OS-backen. Ja. I höjdhopp. Eller vad säger jag, höjdhopp. Backhoppning. Det är så där lite andra det barn. Nej. Kom igen, kolla. Nej, det är inte borta. Nej, men det är så här, det är surprise. Det blir bortsprängt. Surprise. Nej, bara. You thought. Det är literally psyken. Och sen bara, bang. Och nu är det skog. Fuck off. Nej.